unbridled and reckless, to life everlasting, world without end. To life everlasting, world without end. Thank you.
Thank you.
sett de där fotografierna. Det är så märkliga jobb. Och känner jag inte igen dem. Jag kunde inte tro att det var sant. Att jag har aldrig gjort det. Därför att jag kommer inte ihåg att jag har gjort det. Jag kan inte fatta. Jag fattar det inte. Jo, jag fattar ju att det är jag som har gjort det. Att jag har gjort det. Att jag är väldigt sjuk. Jag måste ha varit väldigt sjuk. Rakit!
Wegen Moskau zu bombardieren. Der Zivilisation. Der Zivilisation? Krieg bedeutet Krieg, nicht wahr? Hiroshima und Nagasaki, London, Moskau, Dresden oder Tokio. Vernichten. In ein paar Minuten werden die Bomben auf Moskau fallen. Dann werden aus Moskau 22 Megatonnen Bomben abgeworfen. Oh!
because they had not learned to pronounce the word no.